Leon, nu så ska vi sträcka fram tassen till en nybliven pensionär. Jo då, förra veckan gick en av Tullverkets allra skarpaste medarbetare i pension. En medarbetare som ligger bakom över 750 beslag och vars bidrag till samhället beräknas till 2,6 miljarder kronor. I veckan gjorde denna 10-åring sitt allra sista pass efter en 9 år lång yrkeskarriär. Och vi pratar om sökhunden Zack. Idag fick han följa med husse Niklas tillbaka till jobbet igen. God morgon Niklas och god morgon Zack. God morgon säger vi. Hur är det med den nyblivna pensionären? Det är väldigt bra med Zack. Och han blev extra glad att han fick följa med idag också. Så att det var positivt. Du, kan du berätta lite om Zack? För han föddes i England. Hur hamnade han hos dig? Ja, som sagt, han föddes i en kennel i England och levde sitt första år i England där. Och har inte haft någon sån större social kontakt med människor här. Han bodde som sagt av andra hundar. Så hade vi våra hundinstruktörer i England och var på jakt efter sökhundar. Och då såg de Zack där och ja, de såg väl något. Så att han kunde vara en blivande tjänstgund. När insåg du att Zack hade en väldigt, vad säger man, skarp och känslig nos? Jag kan säga att första gången jag såg Zack så blev jag lite så att han var väldigt försiktig. Han låg och skakade lite in i buren och så tänkte jag, så ska det här verkligen bli min tjänstgund? Men sen när han kom hem i mitt hem och det enda han fick från början var en massa kärlek och ett tryggt hem, så visade han att han hade alla egenskaper till att bli en duktig tjänstgund. Ja, för han har ju varit en av de absolut bästa sökhundarna. Kan du berätta, har du några särskilda minnen från några särskilda beslag som ni har gjort? Ja, vi har det är många minnen som vi har tillsammans, jag och Zack. Men ett speciellt är i alla fall... Kommer jag ihåg att det var mitt i natten och vi hade stannat en lastbil och jag tog ut Zack och han hoppar rätt in i lasten på den här lastbilen som är full med blommor. Och han försvinner in bland blommorna och det enda jag hör är hans nos som går. Men helt plötsligt blir det tyst där inne. Så jag blir lite orolig, har det hänt någonting med han? Så jag får krypa in där efter han. Det tar ganska lång tid för mig att komma in bland alla blommorna. Sen så ser jag att han står och fryser och markerar då mot en kartong. Och när vi lyfter ut all lasten och ser vad det är, så är det 130 kilo amfetamin och 15 kilo kokain och 130 kilo hats, cannabishats. Och det tyckte jag var häftigt också, för att på grund av den beslaget som Zack gjorde så kunde vara duktiga utredare på tullkriminalen sen kunna lokalisera ett nätverk nere i Holland som har slutet av Europas största sådana narkotikanätverk. Det tycker jag är häftigt att lille Zack var med och initiera den tillslaget i Holland. Vilken bedrift för er båda egentligen, men framförallt för Zack förstås. Hoppas att ni får en härlig pensionstid med Zack. Du jobbar ju vidare förstås, men inte Zack. Nej, Zack får vila nu och njuta av pensionen. Ja. Tack så mycket för att ni kunde vara med båda två. Vad roligt att få hylla Zack också så här, den nyblivna pensionären. Tack så mycket.